Bort! Ett. Två. Kör! Stoppen har gått i eftermiddagen, kvällens sista lopp. Galopp är det i startmomentet för nummer 4, Dream Bore. Markförlust innan start. Eller kort efter start ska vi säga för nummer 10, Hyson Arvels. Som tappade bort sina möjligheter. Så galopperar nummer 9, Replay Pellini. Felfri och i ledningen. Nummer 2, Victory Knick. Markförlust också för 7, Leia T. Dream. Och även för nummer 6, Visantos. Massvis med galopper i lopp 12. V75 på Jägersro, 16 april. Diskvalificerad, nummer 4, Dream Bore, Giuseppe Lubrano. Kommer till 500 meter på en 16 blankt. Där bakom finns i rygg på ledaren ett Made in Italy, följt av 8, Bear Angus. Bakom Bear Angus sedan har vi 11, Ryggornas LL. Liten lucka ner till de övriga. Framme där sedan har vi 7, Leia T. Dream. Framme som femte häst. Stor lucka ner till de övriga som inte har med loppet att göra just nu i alla fall. Kommer upp till 1000 meter för invändiga 2, Victory Knicks del på 1,18,1. Där bakom skuggar 1,60 spelare. Nummer 1, Made in Italy. För André Eklund följde i sin tur av 8, Bear Angus. Sedan följer 11, Ryggornas LL, 7, Leia T. Dream. I andra spår sen efter liten lucka finns 9, Replay Pellini som alltjämt tar 10-15 meter fram till klunga. Det invändigt sedan 10, Hyson Arvels avslutar, det gör 6, Visantos. André Eklund kan vänta med attacken bakom nummer 1, Made in Italy. Kliver ut som första häst i andra spår ute på långsidan och skruvar upp farten rejält. Upp till 1500 meter som har gått på 1,17,8. Då får sig nummer 2, Victory Knick, en rejält tryckare utav nummer 1, Made in Italy. Som ser ut att vara lite starkare på utsidan när vi ska in i slutsvängen. Nummer 2, Victory Knick, utvändigt sitter André Eklund bara och håller i sig. Där bakom finns också nummer 8, Bear Angus. Svänger in här strax vid upploppets början så är det övertag i andra spår för nummer 1, Made in Italy. Som ser ut att ha knäckt ledande nummer 2, Victory Knick, när upploppet är kvar och springa. 1, Made in Italy. 2, Victory Knick finns på insidan, men det är 1, Made in Italy. Som har kopplat greppet och är på väg mot sin tredje seger i fjärde starten. Lasse Nilsson får en ny tränarseger, det är André Eklund som kör. Nummer 1, Made in Italy. Dags för eftermiddagens sista vinnare att komma till vinnarcirkeln, och det är André Eklund med raska steg. Han kör Made in Italy, tränad av Lars E. Nilsson, till seger. Storfavoriten Made in Italy som tar sin tredje raka seger. Det såg mest ut som att André var ute och finåkte. Grattis! Tack! Såg ut som du mest var ute och finåkte. Ja, sicken toppest det kommer att bli det här. Han har allting som det känns. Fantastiskt förnuftig och oerhört fin teknik. Ja, riktigt mysig häst. Mm, tog lite lugnt från början och så. Ja, du visste vad du hade att åka med. Ja, det var väl lite så. Jag vet att Uwe är bra häst också. Så planen var väl lite att hålla mig före honom hela vägen. Mm. Och det var inga problem någon gång? Nej, Thomas S. galopperade in i första sväng. Så att, ja. Sen fick vi ett fint lopp också och gav honom ett fint lopp. Så att det var lätt. Mm. Det var någon tre eller något innan idag tidigare, eller vad var det? Ja, 2 tredje platser. Två till och med? Ja, Elmer Gold spurtar riktigt vast och Play It Diablo blev tyvärr fast med lite vinstkraft, så att det var lite synd. Fick du avsluta bra i alla fall. Ja. Grattis. Tack så mycket. André Eklund, segerkusk. Lars Nilsson, tränar, och eftermiddagens sista vinnare som tog sin tredje raka seger alltså. Made in Italy.